Jag gör vad fan jag vill. Här kommer hon, Katrin Sundberg! 1. Man börjar säga att ålder är bara en siffra. Om man menar. Okej, okay, det var några check på den. Man börjar tycka att melodikrysset är för lätt. Köttavdelningen på Södermalm, den är så här stor. Ja, det är den. Så där står man och skäms. Jag ska handla till min mormor. Hon är 87, hon måste ju ha sin korv, sin köttkorv. Oj, nej, jag menar ja. Efter föreställningen ska jag köpa en t-shirt. Jag gör vad fan jag vill. Men alltså, ingen av mig är snabbt.